Jag kommer in kanal. Med ett nytt spel som heter Class Society. Jag vet inte vad det heter. Det är häftigt. Funkar inte. Hur får man nya gubbar? Oj, kör vi pengar. Var är den? Ja. Ja. Den där. Work speed, yes. Bam, bam. Bam, bam. Det här blir ju roligare nu. Vad är det här? Jag vet vad spel går ut på. Kör, vi har mer! Eller? Yes, vi kan göra så man får mer pengar. Du vill bara säga till hur. Va? Vilken? Ge en vilken med. Den där sex. Genomför jag 100 spänn? Ja, det var det. Oj, jag fick ju liksom 500 och vissa 200. Det här är inte det. Boom. 500. Från dig. Work speed. Kaj. Boom, boom. Nu ger de mig pengar själv! Nu ska jag ge pengar. Ring sen. Boom. Yeah! Nu går jag lite kortare som här. Nu börjar jag ta hemma det här. Vi ska göra det. Mm. Study. Social skills, physical skills, English skills. Varför är det bra att studera? Jag vet inte. Jag bara gör det. Vi kan typ ta. Ej, det är mina study points. Boom. Var? Här. Det har jag inte till. Det kostar. Då förstår jag. Jag körde matte points. Jag har 5 gubbar. 5 gubbar, jag har 4. Den sista. Vad är det? Att ta uppgraderingen där. Ja, jag ska. Jag vet att det ger mer pengar. Jag uppgraderingen några gånger. Du behöver inte göra. Ta. Jag lever den. Jag kan kolla vilken level jag har på den. När jag har level 6 så ger den 359 var. Ifall det blir super så ger den 700. Ifall du har level 6. Boom. Köp mer gubbar. Jag skadade, men det kostar ju 6000. Shit! Mer pengar. Oj då, 50 000. Kostar diamantet med uppgraderade pengar. Mm. Där laggar allt till. Okej. Att du kollar på mina pengar, det här går ju superfort. Mm. Snabbare. Vad är det där?
Kim. Elliot. För nu, nej, det hade inte råd då. Nej, var inte. Så kanske vi gör en studsmatta. Kanske. Du vet att du ska hem om typ 50 min. Ja. Jag ska hem om typ 50 minuter. Jag har gjort något klipp. Mm. Har jag några study points än? Alltså nej, jag har ett. Jag har massa study points. Mina jag har två studie sociala på. Skills. Uppgradera. Fast nu, ja, där uppe står min studie point. Det kostar 4 studier där. Den där kan vi ta matematik gånger. Vad är min studie point? Den där studie point står här uppe. Jag har 2 och den där kostar 2. Nej, den där kostar 3 studie points. Du kan den ta kostar. Du kan köra en till. Nej. Den där. Den kanske. Jag måste lägga studiepoäng. Ta de där pengarna. Yes, yes, yes. Alla mina kostar väldigt mycket nu. Det kostar 5 diamanter. Hur många diamanter? Jag vet inte. Vi behöver ha diamanter. Ge nu, jag råd med lite grejer här. Jag ska köpa en till gubbe när jag köper workability. Att jag verkligen råd med saker. Kolla om mina. Åh, då 45 000. Jag samlade till en sak som kostar. Ge nu får jag 50. Ah, den där. Byggnaden. Va? Byggnaden. Åh, 1 000 vet du vad. Ja. Jag samlar inte en miljon. Där har vi den. Bam! Nu kan det vara väldigt mycket. Mycket vad då? Pengar. Vad är det pengar? Det där är pengar. Det där alltså, kan vara mer pengar. Man diamant? Jag behöver diamanter. Vadå behöver diamanter? Uppgradera. Pengar. Varför jag har gjort då med alla. Jag har uppgraderat det till fulla med mina pengar. Tack för det. Kan du jag vill köpa se. Här har vi det. Kan vi köpa diamant för pengar där vi spelar? Nu blir det lag igen. Igen! Hej! Hej då! Det var ju en familj som sitter. Hej då! Gilla på mig ifall inte det har gjort, så hörs vi nästa video. Ha det bra. Hej då!